Hej! Jag blev väldigt glad då Simon tog kontakt och frågade om jag skulle kunna komma och ha min presentation här i seminariet. Nu har vi hört liksom väldigt mycket om det där hållbarhet och från ekologisk synvinkel mera. Och min presentation kommer att handla mer om den där sociala hållbarhet. Min bakgrund är det att jag är bildkonstnär och sen forskare och lärare. Jag alltså jobbar som professor i bildkonst i universitetet i Lappland. Kanske det att varför jag är här. Vi också i Lappland som alla andra tror jag, utbildningsorganisationerna eller arbetslivet överhuvudtaget idag sysslar med frågor om resultat och krav på resultat. Och då vi hade ett ledningsgruppmöte var alla andra professorer, liksom de hade himla fina laboratorierna på gång. Det var liksom Future Lab och Synco Lab och allt möjligt lab. Och sen jag fick den där frågan att Jana, vilken laboratorium ska bildkonst ha? Och sen jag bara liksom kastade ut att vi kommer att ha en sån långsamt tänkandets laboratorium. Då jag vet som också vi alla andra vet, alla vet att lära sig någonting nytt, det tar tid. Att utveckla någonting som skulle vara hållbar och ha någon betydelse i världen, det tar sin tid. Att det finns inga snabba vinster. Men ändå också har den där mantran tulos tai ulos. Det har kommit även till universitetslivet. Och det finns överallt. Och om man tänker att på vilken tidsdimension man mäter dina resultat, det är väldigt kort. Det är liksom sådana snabba, kortsiktiga vinster som man mäter. Och jag tror inte på någon sånt. Jag tror inte på det i någonting. Det kan hända att någonting kan se ut att okej, man fick en sån snabb innovation eller sådär. Men alltid det kräver liksom en himla lång tid, långsiktig arbete där bakom. Och sen jag började tänka på allvar den där liksom hitan ajattelun laboratorio som det heter på finska eller slow thinking lab som det låter väldigt häftigt på engelska. Och tänkte att på sätt och vis det är någonting som är lyx i livet att ha råd med tid. Vi alla känner till den där liksom berättelsen om ett barn som föddes någonstans i Mellanöstern länge sedan. Och de tre vise män som följde sin kärna, besökte barnen, gav dyrbara gåvor, guldrötelse och myrra, som var säkert helt onyttiga för ett barn som var fattig och nyfödd. Och jag har funderat, jag har tyckt om det där liksom symbolismen i den där berättelsen och tänkt att, liksom, att vad skulle kunna vara den där liksom guldrötelse och myrra. Någonting som är dyrbart, helt onyttigt, men ändå att man skulle kunna tänka att, liksom att den har riktigt stor betydelse för livet. Och som Göran sa liksom där under sin föreläsning att det, även om man pratar om liksom de där basbehov som vi alla har, men sen ändå finns det liksom den som är kanske inte nämnt som ett basbehov, behovet för skönhet, för kulturen, för konst, för det onyttiga som är ändå livsviktigt. Och jag har tänkt att det egentligen, om vi tänker i dagens livet var liksom tid har blivit lika begränsad resurs som vatten eller ren luft. Det är enbart liksom konst- och kulturmänniskor som har råd att syssla med någonting som inte producerar något,
någonting sånt som du kan sälja omedelbart eller du kan vara säker på att någon vill överhuvudtaget betala någonting för det. Men ändå, folk jobbar långsiktigt, långa timmar, långa dagar utan semester och utan att veta att blir det till någonting. Och det är lyx det. Och om jag tänker liksom det där, jag gav en intervju om det där långsamt tänkandet, hitanajattelun laboratorio. Och sen en av mina vänner, hon jobbar i Helsingfors universitet. Och någon av hennes kollegor hade lyssnat på det och var riktigt irriterad av det. Sa att jo, där ser vi, ja, där i Lappland, de har ingenting att göra. Hon även har tid att liksom dricka kaffe i sängen på morgonen. Då jag liksom sa där att, liksom att hur man börjar ens morgon. Och jag sa att jag tycker om att ligga i sängen och dricka kaffe. Och sen jag tänkte att det var en större provokation än att göra liksom på konstfältet någonting riktigt provocerande. Och jag tänkte att så långt har vi kommit här i livet att, liksom att man kan bli avundsjuk att någon har tid att dricka morgonkaffe. Och så att slutligen det handlar så enkla saker. Om vi tänker den här liksom finska kulturen, och nu jag pratar om finskspråkig kultur. Det är bara 150 år sen då den där första finska romanen kom ut, publicerades vid Sju bröder. Och de hade också längtan, de längtade bort från det där liksom resultatbaserat samhälle där man måste läsa, lära sig att läsa. Och där började denna längtan efter impivara. Dit ut till naturen var det finns inga krav på att du måste vara si eller så. Och jag har tänkt att på sätt och vis liksom, vi har aldrig förlorat den där längtan efter impivara. Om vi tänker liksom den där hela finska kulturen, och nu pratar jag både finlandssvensk, finska, den där finska befolkningen här. Vi alla har längtan efter stugor som är någon borta från det där liksom stadslivet, borta från det som man kan tänka att man har brådska och bråttom och måste producera och produktifiera och visa resultat. Och sen det har varit liksom att om vi tänker att jag tog den där bilden av samibefolkningen därför att jag är nu där uppe i Lappland. Men det har varit liksom då de där forskare på 1800-talet reste i norra Finland och Sverige och Norge. Och sen liksom alla de där dokument som har blivit kvar talar om att det var bara vilda som bodde där. Och jag tänker att det är någonting väldigt dyrbart och värdefullt i det där vilda som vi har fortfarande här, jag skulle säga i nordiska länder. Att vi har inte helt hållet blivit civiliserad på alla sätt som man tänker att civilisation menar att man på något sätt har blivit, nu hittar jag inte ordet på svenska, men kesytetty. Så att man har blivit, ja, detta. Och jag tycker att, liksom att så länge då vi kan hålla oss borta från den där helt liksom, att leva inom vissa ramar och regler, vi har hopp. Och den där längtan till den där vilda och på något sätt borta från hullar och bullar i stan kommer också fram att hur man säljer den där ny teknologi till finländare. Och kanske ni ser också här. Så att de är marknadsförsbilder från att hur man marknadsför den där snabba bredbandnätet. Det är någonting som att du kan ha det ensam vid sjön eller havet.
Du kan använda det någonstans i skogen. Du kan vara liksom kopplad med andra människor när du är någonstans långt borta från alla. Och jag vet inte någon annan plats var man kunde liksom marknadsföra kommunikation genom att visa människor ute i vildmark och ensam. Men det funkar här, det måste funka därför att liksom jag är helt säker på att man har gjort liksom forskning och utredning att hur kan man sälja den här, liksom hur kan man sälja dator och smarttelefon och allt möjligt för människor i Finland. Och det är att visa att du kan använda den ensam. Du kan liksom inte behöva ens vara närvarande och den är där. Och jag tycker att den här liksom, det är fortfarande den där längtan till någonstans var det inte finns bråttom, var det inte finns liksom för det befolkning. Och det är liksom tystnaden som är den andra och stillheten. Det här är en målning av Gerhard Richter. Och jag har undrat liksom väldigt mycket att liksom, vad är det egentligen här i livet som kan förmedla på något sätt den där känslan av hållbarhet i sociala livet och i människoliv överhuvudtaget. Och som vi har liksom den där ordspråk på finska, hiljaa hyvä tulee, alltså det blir bra långsamt, men samtidigt den där hiljaa betyder också tyst. Att det är tystnaden och långsamheten som är på något sätt en sån bärande kraft och drivskraft i det där hållbara livet. Att man behöver inte liksom få snabba resultat och man behöver inte alltid ropa så hemskt högt för att ha någonting viktigt att säga. Och jag tror att det är det som på något sätt är ganska speciellt hos oss alla, att vi är van vid att vara tysta ganska mycket. Men ändå, det har blivit väldigt populärt att också i Finland ha de där tysta retriter. Att om vi tänker liksom vår vardagliga livet var det helt normalt att, liksom att sitta vid bordet med en kompis och inte säga någonting. Och bara liksom säga någonting, sen kan det ta en riktigt lång paus. Den andra kanske kommer fram med någon idé eller kommer inte. Och man tycker inte att det är någonting speciellt eller det är någonting fel på det. Och ändå i den här klimaten man söker sig till retreat för att vara helt tyst. Så det måste vara någonting speciellt i den där tystnaden och icke-görandet som vi har krav. Och jag skulle säga att det är någon slags basbehov. Så på samma sätt som man har behovet för värme och mat och känna sig att vara kär och omtyckt och kunna tycka om någon. Det är också det här behov för det där att kunna vara helt i ro utan att vara störd och ändå tillsammans med de andra. Det här är liksom bild av Maria Pirila som hon har tagit genom en sån camera obscura. Och det är naturen upp och ner i rummet som kommer genom denna camera obscura, den där bilden på väggen. Jag går tillbaka till denna, liksom, denna barnet som föddes där i Mellanöstern. Och oberoende vilken förhållande vi har till den där liksom kristliga traditionen. Men jag tycker att, liksom, att den där revolutionära lärandet som kommer genom Nya testamentet om den där icke-materiella världen. Om någonting som jag skulle säga passar inte alls i dagens samhälle, var allt mätas genom att vad kostar det, är det, har vi råd till det, har vi råd med pengar, har vi råd med tiden, har vi råd med överhuvudtaget någonting med resurser, materiella naturresurser, sociala resurser.
Och det finns den där symbolen att det är lättare för en rik man gå igenom nålögan än att komma in i himlariken. Och så vi tänker att, liksom att i dagens himlarik, vad skulle det vara? Det kunde vara någonting att var man har tid och man har ren luft och man har liksom resurser och man har vänner. Man har tid att vara med människor som man som är kär till en. Jag tycker att Pirilla har fångat väldigt fint sätt den där genom att jobba med Camera Obscura, att göra en slags mirakel, underverk hela tiden. Och jag tycker att konst är det som på något sätt kan se det ovanliga i den vardagliga. Och det är det att, liksom att på något sätt den där, jag uppskattar väldigt mycket den där Pirillas arbete på det sättet att, liksom att hon tar sina bilder eller låt Camera Obscura ta bilder från helt vardagliga omgivningar och miljöer. Och sen då man sätter två vardagliga saker ihop, det blir liksom någon slags underverk. Och jag tycker att det är det som liksom att vi behöver ingenting mer speciellt. Det är inte fråga om att vinna i lotton eller allt blir bra då jag kommer dit eller dit eller dit eller får dittan eller datan. Utan att, liksom att det blir bra då vi alla här till exempel. Och det är någonting som jag tycker att var konst har sin största betydelse. Samtidigt, även om konst kan vara politisk, den kan vara liksom, jag tycker att också det är politiskt att säga att vardagen är viktig och att vardagen är skön. Samtidigt då vi är medvetna om alla de där brister som finns i samhället och vad kunde vara ännu bättre. Men att inte glömma bort den där skönheten. Och jag tycker att vi behöver den där liksom att det är någon och några i världen som visar att det behöver inte vara en slags utopia utan att den är här. En amerikansk konstnär, Agnes Martin, hon har skrivit mycket. Hun flydde till sin Impivaara och det var i New Mexico, där hon flyttade från New York. Och hon har skrivit väldigt mycket om tystnaden och stillheten. Och jag tycker att den där hennes text, "The silence on the floor of my house is all the questions and all the answers that have been known in the world. The sentimental furniture threatens the place. The reflection of a sunset speaks loudly of days." And Agnes Martin, hon skriver väldigt mycket om det där stilla och det som är närvarande överallt hela tiden, men som vi inte liksom har tid eller möjlighet att lägga märke till. Sen har jag tagit några bilder av Greta-Maria Kentala och Petteri Pitko. De är liksom två lärare i Novia här i Jakobstad och Greta-Maria bor i Kaustbyn. Jag tycker att här är också, och ja, de här bilderna har jag tagit från nätet. Den har jag fått att själv, men alla andra är från liksom nätet och visar på sätt och vis den bilden som musiker vill visa, att vad är det fråga om i deras arbete. Och om vi tänker att, liksom att de alla är professionella barockmusiker som ger konsern överallt och är liksom känd utanför Finland. Pitko har spelat med Berlin Philharmoniker. Och ändå det är liksom i Österbotten på landsbygden de vill bo. Och jag tycker att det är väldigt intressant om vi tänker att, liksom att på något sätt vi kopplar ihop barockmusiken med hov och den där liksom, livet som är långt borta från den där finska landsbygden. Men ändå det
det är på något sätt här de vill bo. Man kan resa sig bort och man kan liksom som alla pendlar överallt för sitt arbete. Man kan lika väl pendla från Kaustby eller Jakobstad eller nedre till Berlin och New York och London. Än man kan liksom göra det från Helsingfors. Och jag tycker att där ligger alla signaler som kommer från konstfältet och kulturfältet, att det är inte mer så hemskt intressant att vara bosatt i de där storstäderna, utan att man kan gå dit, man kan ställa ut, man kan ge konsert. Men det där goda livet, det är någonstans var man har tid att tänka, man har tid att umgås, man har tid att helt enkelt gå. Den amerikanska forskaren Daniel Kahneman som har skrivit och fått Nobelpris för sina forskningar om den där thinking fast and slow. Och han skriver att, liksom att egentligen det viktigaste forskning han har gjort med sin kollega Amos Tversky när de tog en rutin att gå, att ha långa promenad och diskutera. Fritt diskutera och inte vänta att liksom och räkna att hur mycket har vi skrivit idag, hur många ord, hur många blad. Utan att, liksom att ge den där liksom tiden och fritt flödandet av tankar ta sin form så småningom. Och det hände inte liksom så att man sitter fast bakom sitt bord i sitt arbetsrum, utan att man var någonstans var man kan gå, man känner sig fritt, man umgås med någon som man kan dela sig med. Och det som jag har tänkt väldigt mycket på, att på sätt och vis liksom, jag kunde inte hitta på någon bra svensk eller inte heller finsk ord att placera den där site-specific, mind-specific eller på något sätt den där platsorienterad eller tankemental orientation. Men jag tycker att vi borde på något sätt komma bort från den där att vi är alltid bunden på något sätt, att det är någon plats som antingen ger möjligheter eller tar bort möjligheter. Utan att tänka att det är vår tänkande, det är liksom den där vår attityd. Det är liksom det att hur vi tar emot världen eller hur vad ger vi från oss till de där andra som gäller, som har betydelse. Och sen också andra sidan att liksom att den bilden är, jag var några år sedan, det kanske även 5 år sedan eller typ, med min son i Sverige på en retreat. Och han ville inte vara tyst, han ville liksom skata. Och där var liksom bara liksom, och det var på landsbygden nära till Rimbo. Och det var bara en plats var det fanns lite asfalt. Och dit ville han gå. Och det var helt bra. Han behövde ingen skatepark. Det var liksom helt bra med bara den där sträck av asfalt. Men sen öva och göra det som han upplevde var viktigt. Och det som jag verkligen skulle vilja på något sätt ta reda på, att vad är den där slow thinking lab? För mig det är någonting som kan vara vid havet. Det är liksom en plats var man kan vara utan att vänta resultat. Det är någonting som det kan vara liksom en fysisk plats, men ändå mer en mental plats var man kan vara i ro med naturen, med sin omgivning, med sig själv. Och tänka att, liksom att även om vi tänker och pratar hela tiden om det där livslångt lärandet, att ta det på allvar, att man kan lära sig under sitt hela liv och livet tar inte slut hoppeligen imorgon. Men liksom den där resultatbaserade tänkandet, man vill liksom prata om livslånga processer men göra dem snabbt inom helst halv dag eller sådär. Jag bjuder in alla liksom att fundera
ert att vad kunde vara en slow thinking lab just för dig? För dig det kan vara någonting annorlunda än för mig. Men i alla fall som det har kommit fram tidigare nu idag, att det egentligen det, även om vi kan liksom, när det finns elektion liksom byta politiker, men vi kan byta egentligen bara oss själva. Och börja med oss själva och med den där liksom gräsrotsnivån som, och därifrån tycker jag att förändringen kommer. Är det sen fråga om tänkandet eller resurser med tid eller resurser med naturresurser. Jag tror det är allt jag har att säga. Tack. Har du några kommentarer? Ja, tack. Intressant. Säkert någon som har frågor. Kan ni bara gå tillbaka till e-postadressen, jag har en skrivare till e-postadressen. Ja, Jaana.erkkila at ulapla.fi. Ula. Ja. Jag kommer att tänka på det där. Jag pratar om att han vill att allting ska gå upp. Så den här finska arkitekten Panu Kaima sagt ganska bra om den här folk vill ha nya hus, men de ska ha andra av ett 100-årigt hus. De har sagt att jo, det går nog bra, men leveranstiden är 100 år. Tack ska du ha för ett jätteintressant anförande. Det väckte massor med tankar hos mig och det här långsamt levande och långsamt tänkande, långsamt skapande är sånt som jag tänkte hemskt mycket på. Jag kan referera till författarinnan Donald Tartt, som ni kanske känner till. Hon har alltså på 30 år har hon skrivit 3 böcker. Hon är väldigt känd författare, hon är väldigt hyllad, men hon jobbar minsann långsamt. Och det här, jag råkar se en intervju med henne, det är väldigt sällan hon det här uppträder i offentligheten, men det här blev ställd, de här frågorna, ungefär att vad är det som är det bästa med att vara författare, vad är det som är som gör att du liksom gör det här, du gör och har det här yrket. Samtidigt att man får dagdrömma. Man får sitta och fantisera och dra dagdrömmar, och det är fullständigt legitimt. Och det där tror jag är någonting som det här vi alla borde få mer av. Tyvärr så lever vi också i en kultur som är väldigt, väldigt arbetscentrerad, där att vara lat är något oerhört fult, och det här sitter i ännu efter liksom, jag tror att det går tillbaka till det här rurala, det här småbrukarfilman som vi de flesta av oss i alla fall är produkter. Och det handlar om att vara lat eller så att säga sysslolös, att det är någonting väldigt fult. Men jag skulle slå ett slag för lektion för att vara lat, för att jag tror att där finns också den möjligheten att skapa oberoende av miljö inne liksom i våra huvuden, det här utrymmet att upptäcka saker och göra saker som vi inte ser i vardagen. Mä yllätän puhumalla suomea. Tästä Suomi-kesämökkiin maana, kun te suomalaiset rakastaa mennä sinne luontoon, merenrannalle ja metsiin. Niin tänään oli radiossa aika jännä uutinen. Kerrottiin, että suomalaisista kesämökeistä valtaosa omistaa suuret ikäluokat. Ja mä en muista, että oliko se alle 40-vuotiaat vai alle 30-vuotiaat. Niiden omistus on aivan häviävä. Ja sitten siinä jutussa sanottiin, että nyt pitäisi kiireesti miettiä, että miten toimitaan, että ne hienot paikat ja ne hienot mökit metsissä ja painioilla ja rannoilla ei mätäne sinne käytön puutteessa. Eli olisiko niin, että nousisi uusi sukupolvi, joka ei haluakaan mennä luontoon läppärin kanssa, vaan menee ihan jonnekin puolelle?
Auts. Se on paljon mahdollista, että näinkin voi käydä. Ändå om det där liksom tid att vara lat, att det som är ganska konstigt idag, att om vi tänker att, liksom, att det brukade vara så att de som hade det bra i livet, så kallad liksom, bra karriär eller bra inkomst, de brukade ha tid. Nu är det så att de som är arbetslösa och har inga sådana, liksom, man skulle säga, ekonomiska resurser, de har tid, men är ofta så belastad på det där liksom, vardagliga bekymmer att de inte kan använda den där tiden på ett kreativt sätt. Och sen de som på något sätt gör bra, har fin karriär och intressant arbete, de är slav på klockan. Ja. Och det är något som jag tycker att vi borde få förändring. Yes. Ja, tack. Jag kommer att tänka på när folk förde fram att det skulle vara bra att vara lat. Men det är många av oss som tycker om att jobba och det här. Men det som jag har märkt att det blir väldigt fult ord med kvalitet. Det är alltid det fulaste vi har nu i Finland, eller överhuvudtaget. Alltid ska gå sönder inom 2 år. Så att jag skulle vilja göra ett slå ett slag för kvalitet och det av turen så går det också. Ja, jag kan haka på där. Alltså, den här doktrinen om inbyggt åldrande finns ju numera i nästan all varuproduktion över hela världen. Och det är ju en på punkt som tillväxtkritiker måste ta fasta. Att ekonomins doktrin är sådana som hjulen rullar bara om dem, hela tiden rullar på överhettning kan man säga. Så folk är tvingade att producera dåliga saker. De som jobbar i tillverkningsindustrin har liksom inget val. De får inte ens tillverka bra saker därför att det är meningen att de ska gå sönder för att man ska sälja mer. Så i anslutning till det här, för någon vecka sedan så jag heter Jonna, jag jobbar på ett musikinstitut och i vårt jobb så har vi nu sysslat med att dokumentera våra elevers arbete och nu har jag en 5-årsperiod dokumenterad, 5 år. Och de ljud och bildfiler som jag producerar med mina elever för 4 år sedan, de kommer inte åt längre. För att de är gjorda på hårdvara och med programvara som redan är föråldrad. Och vi använder alltså kommunens grejer som är ganska liksom bra resurser i vår kommun. Så nu liksom håller jag på med mina huvudbryn att hur ska jag komma åt filmer som är 4 år gamla? Och jag tycker att vi allihopa borde liksom, som helt vanliga enkla medborgare och konsumenter, det är ju en sak som vi kan visa på. Att liksom vardagslivet, vi har kommit till en kritisk punkt i vardagslivet börjar bli otroligt komplicerat just på grund av den här doktrinen om det här inbyggda åldrandet som den helgon förklarade Steve Jobs var en av de första att liksom genomföra i våra liv. Sen ska jag bara säga precis det här. Ja, om jag nu får införa lite diskussion i diskussionen här. Jag är också ett link till småbrukare och det behöver i sig inte vara något dåligt att man tycker att arbete är bra. Speciellt nu när man då ser våra 15-åringar som tillbringar 20 timmar framför en dator och sen sätter de sig på sina mopeder och sen när de ska göra något och jobba åt sina föräldrar så sätter de sig på en åkgräsklippare.
Och efter 2 timmar så stiger de av den där åkgräsklipparna, så går de 5 steg med de där benen som de aldrig använder an. Och så sätter de sig på sin moped igen. Så jag slår ett slag för mera kramsarbete! Och det kommer vi ändå bli tvungna att göra sen när vi ordnar att vi inte har pratat. Jag tackar en intressant presentation. Jag heter Tina och det här när jag fastnar på det här som du försökte här tidigare med att det här med att vara snabb med den klockan och att det är väldigt bråttom i arbetslivet speciellt. Så jag tänkte höra om du har några tankar kring vad vi alla bara kan göra som, om man upplever det så. Kan man göra någonting nu eller borde vi liksom på något vis organisera oss? Vad kan man göra för att människor mår ju inte så helt bra att det är så? Om att det är väldigt bråttom hela tiden. Ja, vi skapade liksom en sån, det var bara en slump att det råkade vara ett tunt rum i vårt galleriuniversitet just när liksom jag hade pratat om den där hitanrätten och laboratoriet. Och sen jag skapade dit ett rum vart man kunde gå och bara vara still och ro en stund. Och det var många kollegor som liksom var helt stressade och jag sa att liksom att gå in i denna liksom hittar ni att någon laboratorium inte har jag tid. Och det var det. Och sen så att ta först kanske liksom 5 minuter, bara sitt där. Det var några böcker där, det var Lego sådana stycken. Så att man kunde göra någonting om man ville syssla med, men inte att producera någonting färdigt. Och jag tror att om man skulle börja liksom helt enkelt vara medveten att jag har råd att ta först 5 minuter eller sen att prioritera. Inte försöka att göra alla möjliga saker samtidigt. Att det finns även forskning att den där multitasking, att man är hela tiden på allt. Liksom att det är skadligt för hjärnan. Och jag tror att var och en kan börja med sig själv. Jag har börjat liksom helt enkelt tänka så liksom, jag är också väldigt, hur ska jag säga, flitig därför att liksom, jag tycker om mitt jobb, men det kan gå över ganska snabbt så att, liksom, att man är entusiastisk och sen man liksom tar på sig allt för mycket och lovar hit och dit som dit också hit. Och sen man befinner sig i en helt ohållbar situation att, liksom, att man borde vara åtminstone på 3 plats samtidigt. Och jag tror att det enda man kan göra är helt enkelt att sätta gränser för sig själv och säga att även om jag tycker allt möjligt, inte behöver jag vara liksom involverad i allt möjligt. Att vill jag vara med mina närmaste, sen måste jag liksom ha tid för dem. Och jag vill ha tid också sånt obokad tid. Och det jag tycker att det har också blivit en lyx. Att liksom att inte vara bokad. Och det är inte tecken på att man är på något sätt man har fallit ner från det där liksom tempo eller man har tappat sin grepp utan att liksom att kanske man har fått riktigt någonting viktigt i ordning här i huvudet. Att man vågar vara obokad. Man vågar säga att liksom att jag har ingenting speciellt att göra. Jag tycker att det är liksom det är lyx idag. Och sen också att liksom att i arbetslivet när det kräver mera och mera. Jag tycker att vi måste ha råd att säga att liksom att som en människa jag orkar inte eller jag vill inte. Att det är inte bara fråga om det att man orkar så länge som man dör. Utan att, liksom att man skulle på något sätt sätta stopp innan man dör, helst. Ja, som sagt så jobbar jag med teater och jag var här om veckan så var jag på en av de stora teatrarna i huvudstadsregionen som tar in de här stora fantastiska musikalerna utifrån. Och hela den teatern ser ut som många andra teatrar i samma situation. Att det är som ett samhälle i miniatyr där folk jobbar så att säga häcken av sig. Och var finns det där utrymmet till stilla tänkande eller reflekterande över det man gör?
för att inte tala om vad finns det tid för nyskapande, vilket är ju någonting som vi lever på egentligen på teatern. Och då sa jag till dem att hej, men tänk om ni skulle göra bara lite anarkistiska. Alltså det är ju ett otroligt samarbete på en teater, det ska gå väldigt så här slag i slag och den ena anledningen är beroende av den andra för att det ska bli någonting. Och det är så en viss rytm som man kommer in i och faktiskt ger allt för att tidplanen ska hålla. Men tänk om en avdelning ska vara anarkister och säga att hej, idag testar att arbeta precis så och ta den tid det tar att göra de uppgifter som vi har. Och se vad det blir. Vad är resultatet av det? Hur når vi efteråt? Hur känns det? Vad har det för påverkan på de andra avdelningarna? Och är det så att det i långa loppet skulle kanske till och med ge någonting mer positivt? Jag menar det att folk skulle liksom få mer motivation för sitt arbete. Få mer krafter till det och få mer kommunikation sinsemellan och få det hela att löpa ännu bättre än om att alla stressar runt var och en på sin avdelning. Jag vet inte, jag sådde ett frö, men vi får se hur det går. Jag heter Vivian Renström, kallas Vipsi. Jag tyckte också väldigt mycket om det som du talade om, men på slutet var det en sak du sa som jag lite reagerade mot. Och det var det här med att den här tanken på att liksom ta ett individperspektiv vad man kan göra i sitt eget liv och att det liksom blir nästan lite framhälle som enda möjligheten. Och det håller jag inte med om. Jag tycker det är oerhört viktigt att jobba liksom utgående från min egen situation, men jag tycker det är minst lika viktigt att försöka påverka samtidigt de politiker som vi de facto har för tillfället också. Och då tänkte jag nu på det här med arbete, alltså att vi går i en riktning mot att färre och färre människor överhuvudtaget har ett lönearbete som de kan leva på, men att de människorna krävs det att de ska göra liksom de här nästan omänskliga ansträngningarna som gör att man blir utbränd och sådär. Så lösningen är ju då liksom arbetsdelning. Att i bästa fall först titta på liksom det här, vilka arbeten som är nödvändiga att göra det här som överhuvudtaget behövliga, men det kanske tar lite längre tid, men åtminstone att vi skulle i det här nu skede försöka fördela arbetet bättre. Och det har ju funnits, vi har hållit på och gjort det och det görs i andra länder och sådär, men just nu har vi då av någon underlig anledning valt sådana politiker som går in för precis motsatsen. Det vill säga försöka förmå oss att göra 40 timmars arbetsvecka istället för 37,5 timme som arbetsmarknadsorganisationerna har kommit överens om. Höja pensionsåldern, ta bort möjligheten till alterneringsledighet och så vidare. Och det här tycker jag då är fel väg att gå. Jag tycker att man ska gå in för deltid och för att inkludera så många människor som möjligt i arbetsmarknaden. Och det har ju en stor betydelse för också upplevelsen av gemenskap och sammanhållning och ansvar. Ja. Ni var ute. Nästa. Nåja. Ni får tänka fortsätta. Jag håller absolut med. Det blev en högre censur på ditt tal. Ja, absolut. Det jag sa att, liksom att vi kan börja med oss själv. Jag menar inte att det är det enda som vi kan göra. Ja. Men också där på arbetsplats, det är den där tävlingen som är ganska hård och jag tycker att där liksom det är någonting att var och en måste vara ganska hur ska man säga, medveten om sitt eget agerande. Att om vi har kollegor med vem jag på något sätt, liksom vi har blivit sett mot varandra på det sättet att, liksom att varje avdelning eller så har sin egen resultat. Krav och sen det är på något sätt även om man säger det inte direkt men man tävlar med andra vilken får det mesta extern finansiering vilka får det liksom de mesta publiceringar vilka får dittan och dattan de mesta
Och ändå vi hela tiden vi pratar om liksom såna organisationer som borde vara baserade på helt liksom icke-materiella värden, att skapa nya kunskap, att på något sätt, även om vi pratar om konst, att lyfta fram andra värden. Men det är människor som jobbar där, och jag tycker att där liksom, vi måste hitta andra vägar att jobba, att göra samarbete och inte liksom öka tävlingar. Inte säga att, liksom att mitt 100% producerar mer än ditt 100%. Att vi båda liksom har samma arbetstid, men jag är mer produktiv. Så tulos eller ulos. Och jag tycker att det är någonting som vi måste på något sätt liksom riktigt var och en som individ, men sen också som tillsammans att stå emot. Jag tror att det är nästa kanske. Jag tror vi tar en sista fråga kort, och så tar vi sträcka på benen lite innan Björn börjar prata. Ja, hallå. Det är inte en fråga, men en kommentar. Jag hoppas inte repetera för mycket med det jag säger, men jag är från Norge och tar utgångspunkt i det landet jag känner bäst, utan att jag vill bygga upp under för många fördomar. För jag tror det kan vara fler som kan känna igen sig i det jag säger. Men Norge sägs att vara det ungefär det landet i Europa som har minst arbetstid, eller man jobbar man har jättemycket semester. Men jag känner ingen som har det så bråttom som folk i Norge. Och då kan det ju inte skyllas, även om jag bor i Stavanger som är en oljehuvudstad, och det kanske är lite mer amerikanska tillstånd och man jobbar lite extra på det sättet, så måste man hitta ett annat svar för varför man har så bråttom. Och då tänker jag att det handlar om fritid. Man har så mycket pengar man måste använda på något sätt, om man har tid. Men det handlar om att först ska man jobba mycket för att producera, så att man kan spendera resten av tiden på att konsumera varor, och så att man ska ha en ursäkt för att producera ännu mer då. Så man har väldigt, och det handlar väldigt mycket om status. Att om man har bråttom så är man väldigt lyckad. Och man ska hälsa två sommarstugor, en båt och två bilar. Och då förstår jag att det kan bli bråttom. Men det är också, jag repeterar säkert lite, men det är också konsumtion av människor, eftersom det med, som hon nämner med att bli utbränd. Och jag tycker ju att det är ett ganska dåligt människosyn, där man också, som det blev nämnt, producerar varor som man inte får till att använda. Och jag tycker det är väldigt respektlöst inför till exempel handikappade, sjuka och gamla, som inte kanske får till att använda de här sakerna, och som inte, man har inte tid till varandra då. Så det är ju det är vad jag tänker om det. Jag tror att det är bra att sluta med det här. Det var väldigt viktiga saker. Vi tar som sagt och sträcker på benen och tar lite frisk luft. Och så börjar vi jämt två. Det här med långsamma perspektiv har jag glömt. Jag märker att jag har gjort ett för långt program. Vi pratar i sådär högt tempo. Du är välkommen till mig.